Och jag säger också varmt välkommen till alla som följer oss via webben. Välkommen till alla nytillkomna besökare både här inne på Waterfront som nu börjar koka och där hemma där det förhoppningsvis finns många. Nu har det blivit dags för mig att välkomna vår finansmarknadsminister Per Bolund. En varm applåd. Välkommen Per. Du får köra högt tempo idag. Ja, absolut. Så är det kanske alltid när man är finansmarknadsminister. Ja, men det händer en hel del. Det gör det. Finansmarknadsminister. Rollen har funnits sedan 2002. Gunnar Lund var först ut. Behövs funktionen finansmarknadsminister? Ja, det menar om jag ska fylla i min egen avskedsansökan här. Ja, vad tycker du? Ja, jag tycker absolut att vi behöver en finansmarknadsminister. Vi ser ju hur finansmarknaden har vuxit väldigt mycket bara sedan 2002. Och hur finansmarknaden har ju en väldigt stor och viktig roll för hela ekonomin och hur den fungerar. Både att försörja ekonomin med kapital så att vi kan göra viktiga investeringar. Men sen har vi också sett konsekvenserna när finansmarknaden inte fungerar när vi får finansiell oro och finansiella kriser. Så att ha en person i regeringen som har ansvar för att hålla kontrollen, se till så att allting flyter på, det tror jag är väldigt klokt. Kan det vara så att finansmarknaden har blivit allt för komplicerad för sitt eget bästa? Ja, det har ju funnits en del sådana tendenser. Vi såg ju till exempel inför den stora finanskrisen här hur subprime-lån på den amerikanska marknaden förpackades i väldigt komplexa paket som sen såldes i första, andra, tredje och fjärde hand. Och under resans gång så tappade man kontrollen över vad man handlade med egentligen. Och det är väl, jag tror att det var Warren Buffett som sa att derivatives are a financial weapon of mass destruction. Derivat är ett finansiellt massförstörelsevapen. Det kanske är lite väl hårt draget, men det finns ju en varning där i att man ska inte göra så komplexa instrument så att vi som handlar med dem faktiskt inte förstår vad det är vi handlar med. Och i din roll så sitter du på finansen och sitter naturligtvis väldigt nära finansministern. Hur ser relationen mellan finansministern och finansmarknadsministern ut egentligen? Jo, men vi fungerar väldigt bra tillsammans, jag och Magdalena Andersson, och jag tror att det är viktigt att det finns väldigt tät och nära kontakt mellan finansmarknadsministern och finansministern. Inte minst för att vi också tar ett gemensamt ansvar för ekonomin. Vi ju, diskuterar ju och utformar budgeten tillsammans. Så jag är väldigt glad över att vi har en väl fungerande relation och att vi har en ömsesidig respekt för varandra. Det tycker jag borgar för ett gott samarbete. Hur skulle det här samarbetet kunna bli ännu bättre om du får ge Magdalena ett tips på en personlig egenskap som hon borde vässa lite grann? Vad skulle det vara? Oj, ja, det var ju svårt. Jag tycker att jag har ju väldigt stor respekt för Magdalena, framförallt för hennes kunskap omkring ekonomin, både ekonomin och det politiska systemet. Jag tycker hon är rak och ärlig, och det tycker jag också är en väldigt bra grund att ha ett samarbete omkring. Om det är någonting så kanske hon kan vara lite otålig ibland och vilja ha snabba puckar. Och det ofta behövs ju det, men det är ju viktigt att man verkligen analyserar och går till grunden med alla de åtgärder som man ska vidta. Du ger ett sant politikersvar, får man säga. Eller hur? Jag har varit och lyssnat på dig vid tre tillfällen nu de senaste månaderna sedan du tillträdde. Och vid varje tillfälle så har du faktiskt tagit en liten stund åt att diskutera en upplevelse som du själv har haft när det kommer till finansiell kris. Så jag pratar om 90-talskrisen, finansfastighet. Du råkade i kläm där, får man säga. Vill du berätta lite grann om den upplevelsen? Ja, jag hade ju då precis tagit första steget ut på bostadsmarknaden och satt med en liten bostadsrätt med rörliga lån. Och det var ju såklart när då Riksbanken bestämde sig för att höja räntan till 500% och räntorna följde efter uppåt på bomarknaden, så klart att det klämde åt min personliga ekonomi hårt. Och det gjorde ju att jag fick avstå från i princip allting som var roligt bara för att klara av att betala av på lånen. Som tur är så klarade jag ju mig jämst med skägget, men jag vet ju att det fanns många andra som inte ens gjorde det och som var tvungna att sälja och satt
satt kvar med lånen utan att ha en bostad. Och det är en situation som jag inte vill att någon ska hamna i, för det är ju en ganska fruktansvärd situation. Och vi såg ju också där hur det också gav stora följdverkningar för hela ekonomin i sin helhet, och var man tvungen att göra ganska brutala nedskärningar. Så att det här har ju gett mig både personliga och systemperspektiv på vikten av att undvika finansiell oro och finansiella kriser. Och du vill undvika det här, att någon annan råkar ut för samma sak. Då handlar det om att sprida kunskaper och få ut det till dagens unga och även folk som är ute i arbetslivet. Hur ska du som finansmarknadsminister se till att den här kunskapen kommer ut i Sveriges skolor och på Sveriges arbetsplatser? Ja, det är ju, jag tror det är en väldigt viktig fråga, och det har ju gjorts en hel del redan. Man har till exempel fört in mera aspekter av privatekonomi, till exempel i hemkunskapen i skolan. Jag tror att vi kan göra ännu mera. Jag tror att det också kan finnas värden i att undervisningen blir mera kopplad till våran vardag. Man skulle kunna lägga in det i matematiken, att man räknar på sin egen ekonomi, att man spelar in hela tiden de aktuella vardagshändelser som man själv råkar ut för. Och på det sättet skapa ett större engagemang och större intresse för privatekonomi. För där tror jag att det finns väldigt mycket som vi behöver göra. Men sen tror jag också att vi behöver föra en bredare diskussion omkring vilken position vi har som konsumenter på finansmarknaden. För där upplever jag personligen, men jag vet också att många andra upplever, att man är i ett ganska stort underläge som en enskild liten sparare eller låntagare gentemot de stora, ganska kraftfulla, muskulösa aktörerna på finansmarknaden som sitter på väldigt mycket kunskap. Så där ser jag min roll som finansmarknadsminister och också som konsumentminister, att försöka stärka den enskilde konsumenten, stärka den lilla spararen, så att man faktiskt har lite större muskler att röra sig med på den här marknaden. Och för att få de musklerna så vill jag hävda att det handlar om kunskaper. Mm. Skulle du och Miljöpartiet och dagens regering stå beredda att driva frågan om att få in privatekonomi som ett eget skolämne, ett obligatoriskt ämne under grundskolan och gymnasiet? För att jag tänker framför allt skolans huvudsakliga uppgift att bereda dagens unga för den verklighet som möter dem. Det känns självklart att det borde vara ett obligatoriskt ämne. Varför är det inte det? Ja, det är självklart tycker jag att vi behövs mera kunskaper, och det finns ju också ganska mycket studier på att ganska många av oss i samhället inte klarar av att göra till exempel bedömningar när man får då en procentuell kostnad när en fond tar ut en avgift, att omsätta det i kronor per år. Att det är en ganska svår uppgift för många. Och där tror jag att vi behöver rustas bättre i hur vi räknar på vår egen privatekonomi. Sen om det ska vara ett enskilt ämne eller om det ska integreras mer i andra ämnen, där tror jag att ibland är kanske lite för enkelt perspektiv att säga att det finns ett problem, då måste vi skapa ett skolämne för det. Utan jag tror att man kan nå ganska långt genom att integrera det i den ordinarie undervisningen också, i andra ämnen. För jag tror att det finns ett värde att man faktiskt får en större förståelse där. Men sen tror jag också att vi behöver jobba mera med att ge bättre information och ställa kunskapskrav, informationskrav på marknaden. Och där min föregångare Peter Norman till exempel såg till att det kom ett Norman-belopp som jag tycker var ett väldigt bra steg, som då gör att det blir lättare att ta ställning till om man är in i en bra affär eller om man är förlorare på den affären. Jag tror att vi kan jobba vidare med det spåret och se till så att vi får bättre information på andra håll också. Ett sånt område där jag är engagerad är ju omkring det här med passivt och aktivt förvaltade fonder. Där vi ju vet att det har funnits en kritik mot att bankerna säljer sina fonder som aktivt förvaltade, men att man i verkligheten faktiskt ligger väldigt nära index och är ganska passiv i sin förvaltning. Och då betalar ju vi som sparare och konsumenter för en tjänst som vi inte får. Där vill vi gå vidare och ge ett utredningsuppdrag nu och titta på hur kan man se till att lösa den problematiken och se till så att vi som sparare faktiskt får den information som vi behöver och rättvisande information. Ett Bolund-begrepp. Skulle kunna bli det? Bolundtal. Ja, det skulle ju vara smickrande att lämna efter sig. Om vi då går vidare och tittar på det som engagerar många här inne, så är det ju naturligtvis de kontoformer som finns för sparande när det kommer till aktier och aktiefonder och andra finansiella värdepapper. Vi har det relativt nyinrättade investeringssparkontot. Vi har den kapitalförsäkring som har funnits i dess nuvarande form nu i drygt 10 år, och så den gamla klassiska aktie- och fonddepån med 30% beskattning. Vilka skäl ser du när det kommer till att utveckla de här tre kontoformerna? Är det någonting som finns på agendan, och i sådana fall vad?
Jag tror att det är bra att det finns olika sparalternativ. Att man, beroende på vilken inriktning man har, om man är en väldigt aktiv sparare och investerare eller om man är mer passiv eller så, att det finns olika inriktningar som man kan välja mellan. Så därför tycker jag att det är bra att vi har de här tre huvudsakliga inriktningarna. Sen är det ju, när det gäller investeringssparkonto, så är det fortfarande en ganska ny form. Så där tror jag att det är viktigt att vi utvärderar och låter den landa och sen analyserar och ser om det behöver förändras på något sätt. Men vi ser inga sådana indikationer i dagsläget, utan där är det mer viktigt att vi ser så att det faktiskt sprider sig, etablerar sig, och sen får vi göra en analys. Men samtidigt tror jag ju att det finns ju ingen fördel med att ha en uppsjö av många olika sparformer. Att man ska ha liksom en svåröverskådlig marknad där man har svårt att som individuell sparare göra analysen. Vilket alternativ är bäst för mig? Så jag tycker att de här tre är en väldigt bra marknad som vi kan börja med. Så får vi se om det finns ytterligare behov framöver. Och i mina ögon så förefaller just nu aktie- och fondkontot med 30% i skatt väldigt inattraktivt när jag jämför det med den attraktiva skatten som vi har till följd av den låga statslåneräntan i kapitalförsäkringen och investeringssparkontot. Du har ju också varit inne på frågan om ränteavdrag och eventuellt att successivt börja bli av med det. Nu verkar ni vara lite mer försiktiga i den retoriken. Men en lösning skulle ju faktiskt vara att sänka kapitalskatten, för då skulle man delvis komma åt de här avdragen som kostar staten väldigt mycket pengar och som driver på lånetillväxten. Och så skulle du kunna stimulera just sparandet genom en lägre skatt. Hur ser du på en förändrad kapitalskatt, att sänka den från 30% låt säga till 25% eller i ett första läge ner mot 20% i ett andra? Ja, det är en intressant fråga som vi såklart har ögonen på och analyserar. I dagsläget så är det viktigt att vara tydlig med att statsfinanserna är ansträngda som det är redan idag. Vi har ju ärvt ett underskott som vi nu behöver beta av bit för bit så att vi kommer tillbaka till en balans och i slutändan ett överskott i de offentliga finanserna. Så att det är ju den uppförsbacken som vi är i nu så att säga, att se till så att vi möter tillgången på resurser mot efterfrågan som finns. Men vi har ju också analyserat och sagt att vi behöver se om vi ska göra en större skatteöversyn i framtiden och titta över hela skattesystemet, se om det är effektivt utformat, om det har hängt med i den utvecklingen som vi har sett där ju världen ständigt förändras, och då måste vi också analysera om skattesystemet behöver förändras i takt med det. Och i en sån större skatteöversyn tycker jag att det här är en väldigt viktigt perspektiv som vi behöver ta med oss. Du stänger inte dörren, det är lovande i alla fall. Om vi tittar på ett annat område som du har att bevaka särskilt, så är det ju bankerna och bankernas verksamhet, de risker som finns förknippade med bankerna. Och nu tänker jag framförallt på de vinsterna som ibland från politiskt håll har kritiserats hårt. När du tittar på dagens bankvinster, är det ett problem? Det är ju, till att börja med ska vi säga att det är ett värde för ekonomin om bankerna är välkapitaliserade och stabila. Just att de klarar av störningar och finansiell oro och kriser. Det tycker jag är ett värde som vi alla tjänar på. Och där ser vi ju nu i de stresstester som EU genomförde att svenska banker ligger i topp inom Europa när det gäller att ha ett stabilt kapital. Och det tycker jag ju är någonting som vi ska glädjas åt. Sen tycker jag ju att man då som enskild sparare eller bolåntagare så kan jag ju förstå att man är kritisk när man ser att man själv inte får särskilt mycket eller om inte ens någon ränta på sitt sparkonto medan banken då gör väldigt stora vinster. Och just det här med gapet i ränta, det kan jag ju verkligen förstå att människor stör sig på, och att man då när man ser på de väldigt stora vinsterna som bankerna gör, att man är kritisk. Och där tycker jag ju att bankerna har en viktig uppgift att fundera över sin relation till sina kunder och att se till så att kunderna är ganska nöjda, för annars så vet vi ju att det brukar få konsekvenser för marknaden. Nu ser vi också hur det är ganska mycket innovationer som sker på finansmarknaden där det börjar komma nya former av tjänster. Man pratar om peer-to-peer lending där vi lånar och ger lån till varandra. Jag tror att som bank så borde man vara försiktig så att man inte utsätter sina konsumenter för någonting som de inte accepterar. För då riskerar man att man förlorar kunderna. Men just nu så måste man väl ändå definiera det som relativt riskfritt att missköta sig som stor bank. Var ska det gå när det gäller helhetserbjudandet? Ja, jag tror ju att det är några åtgärder som vi behöver göra. Det första är ju att förbättra
konsumenternas position på finansmarknaden. Och där är det ju just att ge oss relevant information. Och där är jag ju till exempel glad att Finansinspektionen nu kommer att tvinga fram redovisning från bankerna om snittränta så att man kan göra en jämförelse. Det erbjudande som jag får från banken om mitt lån, är det liksom över eller under snittet som den här banken ger? Och då kan man ju också föra en diskussion med banken. På samma sätt så har ju vi vill ju gärna ge då, se till så att konsumenterna och investerarna får bättre information att gå på. Det är bland annat därför som vi vill ge ett uppdrag till den här utredningen att titta på om de fonder man sparar i och är aktivt eller passivt förvaltade till exempel. Det är också en viktig information som avgör om man vill gå in i en affär med banken eller inte. Jag ser ju också att det finns en del problem med jämförbarheten mellan olika erbjudanden. Bland annat att man då paketerar ihop många olika erbjudanden i ett paket. Både lån och försäkringar och sparande och allting. Och då blir det ju också svårare att jämföra det erbjudande man får från den banken med det som man får från en annan bank. Och att överhuvudtaget ta ner trösklarna och göra det möjligt för oss som sparare att vara aktiva och att kunna välja den bank som ger bäst, eller det finansinstitut som ger bäst erbjudande, det tycker jag är viktigt. Jag tycker att det låter som att det kokar ner till kunskaper rätt ofta. Så att jag skickar med det varma tipset att försök lyfta upp ämnet privatekonomi till ett obligatoriskt ämne. Sen skulle jag vilja att vi ställer oss upp och går till talarstolen där för att kalla in DN. Ska vi se om vi har Mats och Birgitta med oss och om det finns någon kompletterande fråga. Mats, finns du där? Ja, till att börja med så kan man säga att det twittras ju en del om den här dagen. Nordnet Live till exempel, så läser jag här att Ylva Yngvesson som är privatekonomisk analytiker har lyssnat noga på Bär Bolund både i DN-intervjun som vi gjorde här i pausen och från stora scenen. Och hon noterar då bland annat att han stöttar det här idén om att få in vardagsekonomi i matten i skolan, dock inte som eget ämne. Och hon noterar också att regeringen inte har färdigberett det här förslaget om att höja arbetsgivaravgiften i sommar. Den ska ju först sänkas 1 maj och sen ska den enligt planen höjas, men regeringen har inte sagt om det ska bli 1 juli mitt i sommaren. Och Birgitta Forsberg som är näringslivskrönikör på DN, du har också lyssnat på det här samtalet på scenen. Vad har du för kommentar till det Per Bolund har sagt här på stora scenen? Ja, det första som slog mig är ju hans egen upplevelse där i 1990-talskrisen. Och med tanke på det så skulle man ju faktiskt kunna säga att det var lite förvånande att han tyckte det var så bra att börsen har stigit så mycket. Med tanke på att det är ju bubbelvarning på fastigheter, anser jag. Och om han har varit med om det själv kanske han skulle vara lite mer försiktig. Och kanske, han har ju inte heller pratat om det här med ränteavdragen och så, men, nej, men där... han har ju en personlig erfarenhet här, så det kanske det har präglat honom som minister. Ja, det är möjligt. Sen tänkte jag på en annan grej i det här han pratar om bankerna. Där tycker jag att han kan vara stenhård, tycker jag. Jag tycker faktiskt Anders Borg som var tidigare finansminister hotade hela tiden i krisen att de skulle ta över bankerna om de inte skötte. Så man gjorde liksom aldrig det, och det är det som jag tror krävs. För att bankerna tjänar jättemycket pengar när det går bra och då får ägarna pengarna. Och när det går dåligt så är det vi skattebetalare som ställer upp. Och vi ställer faktiskt upp med krediter till Swedbank på över 300 miljarder kronor. Och vi är skattebetalare. Och jag tycker faktiskt att någon gång måste man sätta ner foten mot de här bankerna. Att helt enkelt, går det dåligt så ta över dem, och så aktierna tappar alla sina pengar så lär de sig till andra, för nu lär de sig liksom aldrig. Och alla Per Bolunds nu förslag här om att göra det lite bättre för konsumenterna, det är bra. Har du någon fråga att sticka in här till Per Bolund innan han försvinner härifrån? Något du har funderat på under samtalet här? Ja, det var ju det där med börsen då. Varför är det så bra att börsen har gått upp om det finns bubblor? Just det. Vi skickar vidare den frågan till stora scenen då. Ja, varför är det så bra att börsen har gått upp? Det känns som fel forum att fråga. Vi är jätteglada här inne på stora scenen. Men Per, hur ser du på det här? Ja, men jag tycker också att det är i grunden positivt såklart, för det visar ju på att vi har en dynamisk ekonomi och att vi är innovativa och att vi hittar nya lösningar, och det gör också att våra bolag blir högre och högre värderade, och det är ju någonting som jag tycker är svårt att beklaga. Men sen är det klart att det finns ju alltid ett smolk i glädjebägaren, eller hur? Och man måste ju vara vaksam så att det inte blir just den här typen av spekulationsbubblor som uppstår. Jag ser inte så mycket tendenser till det i Sverige idag. Till exempel om man jämför med andra marknader så har vi ju inte en spekulation på
bostäder som vi kan se, utan det är, man köper sin bostad för att bo i den helt enkelt, och det ger ju en stabilitet till den här marknaden som man tyvärr har saknat i många andra länder. Så att jag tycker att vi måste ju såklart, både jag som politiker men också de myndigheter som är ansvariga för att behålla stabiliteten på finansmarknaden, hela tiden vara vaksamma, hela tiden se till så att man tar bort de som inte sköter sig på marknaden, se till så att man faktiskt tar sitt ansvar, men samtidigt glädjas såklart när ekonomin går framåt och utvecklas. Mm. Nu Per, ska jag låta dig få springa vidare till stora beslut. Men innan dess så ska jag tacka av dig. Och när jag tittar på dig så ser jag allt som oftast att du bär de här smala slipsarna. Ja, och jag vet inte om det är trendriktigt eller inte. Så vad ska man då ge en finansmarknadsminister om inte en liten slips av ett något annorlunda snitt? Så Per Bolund, jag går tillbaka här i tomteverkstaden och överräcker en slips som jag hoppas kommer till användning. Tackar, tackar. Den kommer att komma till användning, det kan jag lova. En varm applåd. Tack för att du kom hit. Tack så mycket. Tackar.